Ja, Morgan Johansson, efter en del väntan får man väl ändå säga, så har du skaffat och skapat dig din första ATP-poäng efter två bra kvalvinster och så seger idag i första omgången i Båstads Future. Vad känner du? Det känns helt fantastiskt faktiskt. Jobbat hårt senaste halvåret här, eller ja. Så det känns jättebra att äntligen få resultat för all träning man har lagt ner och sådär. Känns det också som att spelet är där nu, mer komplett eller mer mogen för att kunna ta det här steget? Eller? Ja, jag tycker det är en del saker som har hamnat rätt i mitt spel. Mer tålamod tycker jag, och våga lita på det. Jag har känt att spelet har funkat en längre tid. Det är skönt att få resultat också. Vi vet vad det betyder med en ATP-poäng när man anmäler sig till kommande tävlingar. Så hur mycket har det legat i huvudet? Att du har ju spelat ett par tävlingar tidigare och har fått på hemmaplan, fått en BC och så där, inte kunnat utnyttja situationen. Eller? Ja, det är klart att det sitter i huvudet när man har förlorat 7 i rad i huvudtävlingen. Och, ja, men det är skönt att äntligen få. Nu har det liksom släppt lite, lossnat. Känns som. Du hade koll på hur många det var i alla fall. Ja, jag läste på tennis.se. Vad härnäst då? Det blir sannolikt ett möte då. Kan bli ett möte med vår finländske vän Nieminen då. Ja. Eller en holländare. Nu när du har kommit in i tävlingen då. Är det bara bonusresten eller vad tänker man? Alltså, det är klart man spelar lite mer avslappnat nu. Men det skulle bli jättekul. Jag litar på mitt spel. Jag kan säkert gå långt i den här tävlingen. Mm. Känns det som. Övrigt då? Du har då under året också fått vara med i landslagsgänget och träna under Fidde Rosengrens träning. Vad säger du om de dagarna och veckorna du har gjort det? Jättebra faktiskt. Vi jobbar på varje dag. Fidde vet ju vad som krävs för att bli en bra tennisspelare. Och det har man fått in i huvudet nu. Det känns bra. Utifrån sett så känns det också som att ni är ett rätt stort gäng där nu som är relativt jämna och där alla slåss om kanske till och med platser i landslaget. Och så här. Nu är det några som är ett steg före dig rankingmässigt idag, men hur mycket känns det som att det finns liksom rätt folk att sträva efter på en rimlig nivå? Jag vet inte. Känns det som att du är hyggligt nära ändå? Ja, alltså det tycker jag. Det är som sagt bara att jobba på. Spelet finns där tycker jag. Sen är det klart man ska utvecklas och så, men det gäller att jobba på varje dag och bara se framåt. Så kommer det. Tack så mycket. Tack.